morgon och välkomna till Nales hundskola. Här har vi en riktig klumpedunst som ligger och sover. Eller inte sover, men hon vill kela. Hon är kelen. Titta, Nales, hon är kelen. Välkomna till en ny dag i paradiset. Den här dagen börjar i fåtöljen eftersom det är helg. Och ta det lugnt. Se på lite tv, börja dagen med det och käka frukost. Och sen får vi se vad den här dagen ger, om den ger någonting överhuvudtaget. Det är lite muligt idag. Lite kallt. Ja. Lite småkyligt, men det bekymrar sig inte Nala för. Nej. Hej! Vet ni att varje gång ni nyser så stannar hjärtat? Så undrar vad som händer om man nyser 10 gånger i rad. Jag vill inte veta. Ja! Jag ändå sitter här och tråkig så försöker jag titta på klippkungen och se om jag hittar något billigt. Någonting så här. Ja. Energidryck går åt en del här av någon anledning. Jag vet att det inte är nyttigt. Men som till exempel Monster här är inte speciellt billigt heller. Det är liksom, jag menar, ett flak cola, 20 stycken för 199 spänn. Det tycker inte jag är billigt. Liksom, jag förstår inte riktigt. Det är alltså, ja, vad ska man säga? Det finns ju billigare affärer. Jag sitter på utförsäljning då. Produkten är tyvärr slut här. Fortsätta svarsidan. Det var ingen utförsäljning där. Ja, men det är 5 stycken Marabou 100 gram, 1180 styck. Nej. Nyheter. Vad ska vi se? 10 stycken Fudge 20 spänn, det är 2 kronor styck. De finns ju i lösvikt och de kostar inte 2 kronor styck då. Så jag menar, nej, jag vet inte. Jag tycker inte det var något billigt här. Jag tänkte jag kunde hitta något roligt där, men nej, jag hittar ingenting. Inte när man bor nära Gekos så är det inte billigt. Men nu börjar resten av folket vakna upp här och nu ska jag snart äta lunch. Ja, nu har vi suttit inne tillräckligt för idag, så att, som ni ser här så, ja, ni ser. Det behöver klippas lite överallt, hela liksom. Ser för hemskt ut alltså. Så jag har gjort redo här. Batterierna laddas där. Jag vet inte om ni ser här hur det ser ut. Fast här är inte gräset så högt här, men det är liksom där. Där borta. Häckarna är jättehöga. Speciellt den ute efter vägen här. Den här är inte så farligt. Men det växer liksom. Vi ser här. Oh. Och snart ser man inte brevlådan eller. Och andra sidan här med. Det här är i sig inte min tomt egentligen, men jag brukar ta det ändå.
hela sträckan här. Det är det som är det negativa ibland med vår och ha hus och grejer. Det är att man måste göra sådana här utomhusarbete. Faktiskt. Det är helt klart. Jag vet, ni märkte säkert inte det, men jag hörde en bil bakom mig. Så då gick jag ut lite extra i vägen i den kurvan. Så de lär sig att det faktiskt kan vara folk i en skymkurva. För det är någon slags rallybana där. Ja, jag sätter igång så får ni se resultatet sen. Så där, jag har kört en stund. Jag körde med den här Ryobi. Men den började ryka lite så att... Han fick byta till mer lite tuffare spocker istället. Men nu har vi tagit lite i alla fall här. Ni kanske inte märker någon skillnad, men där har jag missat lite. Där har vi tagit. Sen har vi kört runt hörnet här med. Sådär. Något säger man får köra med gräsklippan en gång också. Det är lite skillnad det i alla fall. Men det är otroligt vad det växer här alltså. Störande nästan. Så här har vi haft lite röjning och... Och så ner där. Det ser lite bättre ut i alla fall. Nu är det bara häcken kvar och såna här grejer. Ja, här har jag missat lite, men jag tar med mig gräsklippan sen. Ja, jag får ta en liten paus. Nu tycker jag att jag har gjort ett bra jobb. Det har tagit lång tid, men det har blivit bättre i alla fall. Hej. Klippt. Och så är lite grejer ute här nu som han håller på. Ja, det ser lite bättre ut. Nu ser det ut som en savann med gräs här i alla fall. Och sen hittar man grejer som man inte trodde fanns kvar. Rabarber. Oh. Tyvärr är det ju så att våran förra hund Trixie, hon gillade att gräva hål på gräsmattan. Och vi har lagat den här gräsmattan åtskilliga gånger med fyllt igen alla hål och grejer. Tyvärr så har Nala börjat med samma sak. Sen är det en grej till som är väldigt irriterande. Här. När man klipper insidan av det här staketet som vi har här. Så de här förbaskade vildrosarna kommer ju upp överallt. Är det någon som har tips om man utrotar dem så? I alla fall här i min trädgård. Och de växer, man klipper ner dem, vet du, så... Klipper ner en jättebit där och sen så kommer det upp tre nya. Så det är som ett virus här i trädgården. Jag sa det till frugan också att... Om inte vi bodde här på ett år så hade det varit en djungel här. Kommer upp så mycket småträd och skit, vet du, så det är helt otroligt. Det krävs ett team för att underhålla hela den här egentligen. Och tyvärr är inte jag ett team, men ja, jag klarar mig ändå. Ja, nu får jag ta lite cola och eller lite Pepsi Max och vila mig en stund. En svettig lång 5-6,5 timme har jag varit ute och grävt nu. Och jag har två häckar kvar. Och en buske.
Det är helt otroligt alltså. Vi har för stor tomt. Men det är gott för en stor tomt. Man har en kyta. Man... Jag tänker så om vi hade gjort i ordning åt det hållet. Där, ja, där vi står och grillar på den här trädäcket som jag byggt där. Och vi gjorde allting till gräns. Vi tog bort korvkort och ända till tomtgränsen hela vägen bort. Så hade det blivit nästan en fotbollsplan alltså. Men då får vi nog banne med hyra in den trädgårdsfirma gör det. För jag... Det är lite som man kör hempaket på posten. 25 paket klarar kroppen. Sen lägger den av. Kan bero på att man inte är så vältränad. Vem tittar ut nu? Har du en magväska? Det vet jag inte. Kanske. Ja. Men det var det som hände idag. Vi avslutar den här dagen med en annan trevlig grej. Imorgon ska jag och frugan titta och se om vi kan hitta en elbil. Eller frugan ska byta sin Toyota mot en elbil. Jag önskar jag kunde byta min Volvo mot en ny Volvo elbil också, men det är... Så är det någon som har en halv miljon som över som inte använder, så får ni swisha den till mig. Eller så får jag spara intäkterna från YouTube här i 500 år ungefär. Ja, något sånt där kanske. Ja, något sånt. Men vi kör på det. Vi får se vad som händer imorgon då. Det ser ni i nästa vlogg naturligtvis. Under tiden har det helt underbara. Helt underbart. Resten av veckan, dagen, helgen eller vad ni nu har. Och ni är verkligen underbara allihopa som tittar. Vi syns i nästa vlogg och vi hoppas att vi hittar en Tesla eller någonting för 200 000 kanske. Lycka till med det. Varje sekund en chans att ändra allt. Och tjingling, badring. Ha det bra. Hej då.